p Silverstone har en hel del att visa upp på årets cs mössa Men jag fastnade lite extra för det här chassit. Det heter RL05 och är en del av deras Redline-serie som faktiskt inte har lanserats i västländerna tidigare utan det har varit en exklusiv asiatisk produkt. Nu ska de ta den här till både Europa och till USA och tanken är att hitta någon form av instegschassi som fortfarande bjuder på ganska intressanta expansionsmöjligheter i modern tappning. Då. Insidan är i princip taget som någon slags mall för hur de flesta senaste snitteschassina är designade. Plats för ATX-moderkort, nätaggregatet under ett hölje här nere, lagringsbur under höljet här också, upp till tre stycken 3,5 en tums enheter. enheter sitter här på baksidan av moderkortsplåten. Precis som det ska vara, allting är standard. Någonting vi ser här uppe dock är att det finns en 5,25"-plats. Då tänker alla, vad fasen, vi behöver inga 5,25"-platser längre. Nej, men man kan faktiskt plocka bort den här så man måste inte använda den. Men den finns där för de som fortfarande vill använda optiska enheter. Vidare finns det plats för två stycken 140 mm fläktar här i framkant och en 120 mm fläkt här bak. Och hela chassit i sig är lite så här gaming-inriktat. Lite röda accenter här fram, en snygg meshgrill och sen givetvis då ett stort fönster på sidan för att toppa av det hela. Det mest intressanta, förutom att det ser ut att vara ett ganska väldesignat chassi, är ju priset. Då. Det är ett budgetchassi ska gå in på 59 dollar, enligt Silverstone. Det är ett väldigt, väldigt intressant prispunkt. Sen får vi se vad det handlar om till Sverige. Vi brukar ju bli lite bestraffade med både skatt och lite andra konstiga kostnader. i slutändan. Men det är i alla fall en väldigt intressant instegsmodell från Silverstone som mycket väl kan gå upp mot exempelvis NZXS 340. som ett bra alternativ.